Ramsø heter den her an. Nå har vi hittat en jättefin sandstrand. Synd bara att det är lite kallt att bada. Så vackert. Oj, oj, oj. Är det gott, Bamse? Är det gott att springa? Ja, kom igen då. Kom igen. Ja, kom igen. Måste visa så fin ryggsäck du har fått. Ja, bra. Ja. Bamse ska in och kissa. Med huset. Här har vi turisten. Han har fått en besök. Det er litt sånn innkjøringsfase. Hvordan går det, Bamse? Går det bra? Går det bra? Ja. Thank you.
Jo, så flink. Jo, jo. Hej Anna. Hej. Hej, hej. Hej, hej.